Jeg heldur at det dølt at vi gongt etter, dølt at vi samlet vi hopp noen og masse gode vendingen, og hette jo også en vending frem til en øyelig og spennende kapping for fremman, så altså, utslutte 5-5, det nekk mal, men vi får visst en 5 mal, og derfor 5 mal, vi må hitje etter, altså, vi gjør nekk gode ting, men det også en ting som vi skulle forbedre, og derfor vi det hitje på. Jag hade visst att fokusera på att det är 5 mål som vi där finns. Tack att jag vill göra det är rättliga gå mål. Det är uppspelsmål som är välförtjänt och vi lägger gott press och vi där ju boxen här som vi skulle vara och räddningarna i Egypten är så som vi där avtalat så det är vi nöjt vi. Det har stått lite och det är också jag stöjer jag lika väl så vi pratar lite där och spelar upp i möten med honom och det är alltid stått lite. Vi skulle bli bättre till att hålla på bulten. Vi skulle tåra bättre att hålla på bulten innan nu så få fler kombinationer så är det ordentligt stått lite. Det ger vi nästa dist.